Ja, men nu... Fan, vad coolt! Ja, det där är häftigt, alltså. Shit. Det är nice faktiskt. Ska vi se om jag kan ta mig ur housewares. Ska man se om jag kan återfå medvetandet också. Ja, jag känner mig på att svimma. Jag är inte riktigt där än, men jag skakar i alla fall, som vanligt. Ja, jag med. Och nu är bilden uppe i alla fall. Mina fingrar. Jag ska posta den på, vad heter det? Bildabok snart. Ja, jag gjorde det med. Fan vad coolt det där var. Jävlar mig. Och andra killen också. Vågen också. Så var det jag för. Ja. Det blir helt. Alltså jag fattar inte. Nej, kan ni ta Minion sen nu när de dör så att vi får tanka varenda jäveln? Ja. Vilken ska jag gå på då? Ja. Så han är grabbar. Shit, vad jävligt. Det där är min bästa dropp någonsin. Det här är min första GVD-dropp någonsin. Jag har bara varit med på så här. Alltså så här. De gångerna jag har fått vara hos band och så fått grejer, då har jag hållit på med KC eller varit död, så då har de splittat så. Men Det här är första gången jag får en dropp inne i rummet. Men så alltså, va? Hilt? Det här är min tredje hilt, tror jag, här. Det är det? Ja. Du är rutinerad. Ja, jag kan säga så här, jag har så mycket kills så att det skriker och blir över. Det ser rätt kul ut att det är 13 miljoner, tror jag. Kör man vissa sprinterskiter. Alltså, jag kan ju till och med köra, vet du, solo, så det är inte jävla svårt. Jag tycker det är skoj, men lol. Jag sa att du skulle få det. Nu tar jag en dubbelbild. Filma bara för det. Fuck. Insert. Sen ska alltså, det här är den sjukaste GBD. Alltså, det var inte... Någon får komma ihåg den här världen. Ja, vad bra den. Så, nu ska vi lägga upp på bildavboken också. Lite snabbt. Ja, jo, det här var fan lite jävla lotto, alltså. Lite jävla lotto. Jag började typ sitta och älska... Arma. Älska Arma, ja.